Sead Haksabanovic som finns med oss nu. Vad säger du om den här matchen på Kopparvallen ikväll? Första halvlek så går det inte riktigt vår väg, men vi försöker komma in i matchen och jobba oss in i matchen. Och jag tycker vi är lite bättre i andra halvlek. Ja, en uppryckning och ett snyggt mål var det ju. Vad har du att säga om målet? Jag försökte att stå onside och så fick jag bollen och så bara kör jag en skottfint och så bara sköt jag den i krysset. Du har haft en riktigt bra säsong. Vad säger du själv om din framfart här i Superettan? Ja, men det har gått bra, men man ska fortsätta jobba hårt som man gör varje gång och så bara blir det bättre och bättre. Och så pass bra som du har spelat så är det många utländska klubbar som är intresserade. Vad säger du om din framtid? Just nu så har jag fokus på HBK och det är det som gäller just nu. Räknar du med att bli kvar i HBK-säsongen ut? Ja, det får vi se. Vi kan inte svara på det direkt. Ja, spännande. Vi säger grattis till en bra match och ett snyggt mål. Tack så mycket. Sead Haksabanovic.